här sitter jag, Pernilla Stahlfeldt, i Moderna Museets verkstad som är en av mina arbetsplatser där jag jobbar med barnverksamheten. Och när jag fick uppdrag att försöka göra en bok om tolerans för barn som skulle delas ut till alla barn i hela Sverige i någon årskurs så tänkte jag att då är det bäst jag gör research. Så då sökte jag upp ett antal skolor, jag träffade barn, jag hade förberett en massa frågor. Ja, de visste vad intolerant var, och det finns ju med i boken också att man kan vara intolerant mot ägg och då tål man inte det. Man kanske inte tål ägg eller man kanske inte tål hundar, man kanske inte tål att en syskon spelar dålig musik och man kanske inte tål att någon har samma kläder, köpt samma jacka som man själv. Alla barn ska kunna känna sig respekterade. Det är liksom grundstenen i det här arbetet. Även om man säger något dumt och säger något som inte är politiskt korrekt så är det viktigt att man lyssnar och att man funderar kring det också. Att ja, så här, det här kan man tänka. En del tänker så här. Och vad tycker ni andra om det här? Då kan man alltid få andra förslag. Teskedsorden har ju gjort det möjligt dels att jag kunde göra boken och få tid att göra den. Men också möjliggjort att den kan skickas ut då till alla tredjeklassare i hela Sverige. Det är ju helt fantastiskt.